Tre unga killar bröt nacken i tre olika olyckor, men på samma dag. Mm. Olyckorna ledde till en speciell vänskap mellan de tre. Och i lördags var det exakt 30 år sedan den dagen då deras liv förändrades för alltid. Så välkomna till Claes, Per och Magnus. Mycket trevligt och spännande att ha er här. Vi kan berätta om det att Claes var 30 år den här dagen när det hände. Han dök på en sten och blev förlamad från halsen och neråt. Per var 14 år. Han lånade en lätt motorcykel, körde av vägen och drabbades av samma skada som Claes. Och Magnus var 19 år gammal. Han satt och sov i baksätet på väg hem från en studentfest. Föraren tappade kontrollen över bilen och Magnus hade inget säkerhetsbälte, slog i huvudet, skadade ryggmärgen och blev förlamad. Vad kände du då, Claes? Det var naturligtvis extremt traumatiskt. Det var 2 veckor innan jag skulle gifta mig. Och livet skulle börja på riktigt. Och jag var ganska väl medveten om att det var en skrynklig framtid. Vad menar du med skrynklig framtid? Ja, alltså jag hade ju träffat många personer i mitt jobb som narkosläkare som hade kört motorcykel eller dykt på en sten och tjejer som hade ramlat av hästen och insåg, kanske inte alls till fullo, men jag insåg i alla fall hur svårt det skulle vara att leva med en ryggmärgsskada. Mm. Per, vad var dina tankar? Ja, jag var ju som sagt bara 14 år, så att ja, det var ju som en chock naturligtvis. Och de där 2 första veckorna när jag låg på sjukhus så är det som ett töcken. Jag kommer inte ihåg så speciellt mycket. Det var upp- och nervända världen helt enkelt. Magnus? Nej, men det är som Per säger, det var ju en helt ny värld man kom in i. Jag hade ingen relation till rullstolar och hela den här världen. Man visste ingenting, kunde knappt röra armarna i början överhuvudtaget. Och det var, ja, man fick verkligen ett helt annat perspektiv på livet. Vad var det som gjorde sen att ni liksom vände det här? När hände det, att ni vände det till någonting, att nej, men det här ska jag klara av? Ja, först var det ju väldigt mycket sorg. Mm. Gråt och sorg. Och hela livet omgärdades av ett sorgflor. Men mycket av den framåtsyftande viljan, det är någonting som man har med sig genetiskt många gånger. Om man är en person som är en doer, som amerikanerna säger. Och jag tror det har förenat oss tre också. Jag var ju helt förvissad om att jag var tvungen att försöka få till mitt liv på något sätt. Full fart framåt. Mm. Och vad var din drivkraft, Per? Jo, nej, men det var ju så. De där 2 första veckorna kommer jag ihåg, men som var jobbiga. Men sen så började jag, tror jag, fokusera på det lilla. På att ha små mål. Att det var ju så, jag låg på Akademiska på en rehabavdelning. Och då ingick det i rehabiliteringen att komma ut på stan, att gå på bio. Så det blev de här små målen man ställde in sig på. Att jag ska kunna manövrera min rullstol så jag kan ta mig själv från sjukhuset ner till bion. Då följde ju personal med från sjukhuset. Och det var det som jag tror hjälpte mig, att man såg inte så långt fram. Om man såg en framtid i rullstol så var det ganska dystert. Men om man försökte istället fokusera på korta, små delmål så blev allting mycket lättare. Mm. Hur har du upplevt livet i rullstol? Nej, men alltså det är ju som för oss alla, man börjar liksom i ett bottenläge och har jättesvårt att se någon ljusning. Men sen börjar det komma små förbättringar. Man kanske fick tillbaka lite funktion. Tränarna gjorde framsteg. Man började klara mer och mer själv. Och också just det att man träffade andra personer. Jag kommer så väl ihåg. Det kom en kille. Det var ju när vi var på Karolinska. Som körde dit med egen bil och en stor häftig van som han var sponsrad av Lotto. Han var världsmästare i pingis. Och han manövrerade rullstolen på ett snyggt sätt och hoppade över på en brits. Och själv var man ett paket som knappt kunde liksom rulla. Mm. Då fick man lite perspektiv på möjligheterna.
Hur kommer det sig er gemenskap? Ja, Magnus och jag låg på samma sjukhus 50 meter ifrån varandra. Ja. Och Pelle var utbölling och låg i Uppsala, men vi träffades ju ganska snart. Det är inte så stort i Sverige i de här sammanhangen, men vi hittar varandra. Mm. På läger, ja. Vad har det betytt för er vänskap? Vad gör den för er? Ja, det är tryggt. Man behöver dela med sig, och jag som läkare behöver också ha ett bollplank med personer som jag kan testa idéer och nya forskningsrön på. Och Per, vi är docent på Karolinska institutet båda två. Mm. Han blir professor i augusti nu. Grattis. Ja. Stort. Och sen så är ni pappor. Ja. Och det var, får man ju säga, mot de odds som man kände till då i alla fall. Absolut. När jag gjorde hela mig, eller när vi är ju samma dag, då fanns det inga egentliga förutsättningar för att bli pappa om man var ryggmärgsskadad och hade en komplett skada. Men jag ägnade ju 7 år av mitt liv för att försöka komma i mål och se hur man skulle kunna få ut spermier och koppla det till hela den här in vitro-fertiliseringen. Mm. Så att där har det hänt jättemycket på 20 år. 30 år. Mm. När ni satt och hade er middag nu, 30-årsminnet eller 30-årsdagen, vad pratade ni om? Massa olika saker. Naturligtvis mycket gamla minnen. Reflektioner över de här 30 åren som har gått. Och precis som Claes var inne på förut, man utbyter praktiska erfarenheter. Vi pratar om sår och jobbiga saker mitt uppe i all liksom glädje som man ändå har med alla gemensamma minnen. Jag menar, vi var alla tre i Sydney på Paralympics till exempel. Så det är verkligen högt och lågt. Vad skulle ni kunna dela mer av utifrån era erfarenheter till oss andra? Ja, men det är väl just det. Att det jag sa tidigare skulle jag vilja dela med. Att man måste försöka fokusera på de små sakerna och ta tillvara på det lilla i livet och uppskatta det. Va? Då blir allting mycket enklare när man bara ser mörka moln överallt. Va? Och vara förebilder och visa att man finns med i ett sammanhang. Hälften av alla ryggmärgsskadade i Sverige jobbar och hälften jobbar inte. Och de som jobbar mår ju så mycket bättre. Att finnas i ett sammanhang, att bli sedd, att kunna peppa nya olycksbröder och olyckssystrar så att de verkligen kommer tillbaks i ett sammanhang, ett jobb och finns till. Då mår man så mycket bättre. Och det har ju vi i alla fall visat att man kan göra. Mm. Verkligen. Stort tack för att ni kom hit och berättade.